Jag ber om ursäkt för att jag stör den här föreläsningen. Sara Zeta, du befinner dig här i lokalen. Björn Thalén, ställ dig upp. Sia Beritsdotter. Elvira Anderbore. Karin Gustafsson. 1939 valde svenska staten att internera samtliga häxor inom Sveriges gränser under order 79. Detta för att förebygga att häxor ska brukas som massförstörelsevapen, vilket ni alla vet skedde under förra stora världskriget. Det här livet kommer att utspela sig på en gård för 25 sådana här internerade häxor och personal. Tack så mycket för oss. Tack för ert tålamod.